God morgon och varmt välkomna till ett år med Gud. Mitt namn är Marie. Temat är frälsningen. Jag märker att jag har satt min lilla mobil på ett avstånd som gör att det hamnar lite konstigt i mina progressiva glasögon. Intressant, men alldeles yrbollen. Första Petrusbrevet 4, 12-19 ska vi läsa. De lyder så här. Mina kära, bli inte överraskade av det eldprov ni måste gå igenom, som om det vore något oväntat som hände er. Gläd er istället över att ni delar lidandena med Kristus. Ty då får ni jubla av glädje också när hans härlighet uppenbaras. Saliga är ni om ni skymfas för Kristi namns skull. Ty härlighetens ande, Guds ande, vilar över er. Det får inte hända att någon av er måste lida som mördare eller tjuv eller därför att han gör något annat ont eller blandar sig i andras angelägenheter. Men lider han som kristen ska han inte skämmas utan förhärliga Gud just som kristen. Ty när tiden är inne för domen och den börjar med Guds hus. Men om den börjar med oss, hur blir då slutet för den som inte vill tro på Guds evangelium? Om den rättfärdiga blir räddad med knapp nöd, hur går det då med den ogudaktiga och syndiga? Därför ska de som lider efter Guds vilja överlämna sitt liv åt sin trofaste skapare och göra det goda. Jag lade märke till en sak när jag läste den här texten. Eller efter att jag läste den. Så slog det mig att alltid när det kommer till att jag ska prata om lidande, så upptäcker jag att jag känner att det är svårt. Jag förstår inte riktigt varför. Men nu när jag läste texten igen, så slår det mig någonting. För de allra flesta människor, tänker jag. Nu är det jag som bara provtänker. Så tillhör liksom lidandet det mänskliga livet helt enkelt. Det är en realitet, det är ett faktum. Frågar du människor i alla andra länder, så tror jag alla skulle säga, klart vi lider. Här har vi en diktatur, här har vi krig, här har vi fattigdom. Här har kriget precis upphört och vi ska bygga upp vår. Här har vi svår torka och här har vi svåra översvämningar. På något vis så tillhör lidandet det mänskliga livet. Men vi som lever här uppe, och jag vågar kanske säga i kanske Skandinavien eller uppe i Norden, vi har varit befriade under så lång tid på något vis, och i synnerhet Sverige. Förlidande, känns det som. Att det är någonting som man ska undvika och som man faktiskt kanske till och med tror att man kan undvika. Så därför pratar vi inte heller så mycket om lidande. Det tillhör inte, det är liksom, man ska, nej, det pratar vi inte om att man lider, att det, saker och ting är svårt. Det är som om vårt land inte har varit i nöd på så lång tid att det inte är okej att prata om lidande. Ändå så vet vi ju alla om att det finns lidande. Vad den här texten väcker med dig, vad vi lider för. För det är ju det han pratar om, Paulus, som jag förstår honom rätt. Nej, det är faktiskt Petrus. Första Petrus brevet. Jag är så van vid att Paulus skriver alla breven.
Han skriver inte alla breven, han bara skriver de flesta breven. Det är Petrus, aposteln Petrus. Frågan är, vad lider jag för? Vad är jag villig att lida för? Och då tänker jag faktiskt också på, jag såg en kort snutt med Zlatan igår. Vi är ju faktiskt från samma stad han och jag. Jag tycker om Zlatan. Det är alltid trevligt med när det finns en förebild som visar att det går. Människan behöver det. Och jag tyckte om en sak som Zlatan sa där igår. Han pratade lite kort om den svåra skada som han råkade ut för nu i år, var det väl. Jag kommer faktiskt inte ihåg vad det var, om det var knät eller vad det var, men det spelar mindre roll. Och han pratade om att just det här med att men jag tänker inte ge upp här nu. Jag bestämmer när jag ska sluta spela. Och inte någon annan och inte något annat. Så vad han visade där på något vis var en enorm beslutsamhet. Att han är villig att lida för fotbollens skull. Och jag tänker att man är inte villig att lida för någonting om man inte har en enorm passion också. Och det tänker jag att Zlatan är ett ansikte för passion. Och därför blir han också, kommer han att vara ihågkommen. Och aldrig, han kommer han att glömmas, för att Zlatan är speciell. Han är inte som alla andra. Han är inte en i mängden. Han visar på något vis oss hur ibland det omöjliga blir möjligt. Och han har då dessutom bakgrunden av att han är invandrare eller han är inte invandrare, men han har det påbrott och han kommer från ett ytterområde och svårare omständigheter. Allt det där, det är det som vi tycker om när den lilla blir stor. Det ligger någonting i den mänskliga naturen att tro att vi gillar det. Men han pratade också om att man kommer inte hit här. Man kommer inte till den platsen jag är om inte man kämpar. Man måste kämpa. Och jag tänker, hur mycket har han att träna och träna och träna och träna. Hur mycket har han försakat för att kunna vara på den nivån och bjuda på de mål som Zlatan har gjort som man aldrig kommer att glömma någonsin. Som spelar man när man tycker om fotboll eller ej. Man kan inte annat än att bli häpen. Han är villig att lida för fotbollen. För fotbollen är hans liv. Och här på något vis så pratar Petrus om att lida för sin tro. Att uthärda och kämpa. Och i slutändan då så blir det också ett sätt för andra att se att precis som jag kan se att Zlatan är villig att lida för fotbollen. Att det är därför. Så pratar Petrus om här, tänker jag, att det är på något vis när en människa lider för sin tro, så blir passionen för Jesus Kristus så också så stark. Man förstår att det är kopplat till det. Precis som Zlatans lidande är kopplat till fotbollen, passionen för fotbollen. Så för mig som kristen så handlar det då om att ja, men jag är också villig att lida för min tro. Så stor är min passion.
Och då är det skillnad mot att lida för lidandets skull. Jag är inte intresserad av ett onödigt lidande. Absolut inte. Och jag tänker att det är ingenting av det som Petrus säger heller. Du ska lida för att det är fint att lida. Nej, absolut inte. Men han säger, bli inte överraskad av det eldprov ni måste gå igenom. Som om det vore något oväntat som hände en. Och det tycker jag är bra, de orden. Det finns inte en enda människa som ger sig in överhuvudtaget, tänker jag, på den andliga resan och börjar söka Gud och sig själv och meningen med livet utan att den kommer att stöta på där den ska passera igenom djupt lidande, själens dunkla natt. Det kommer. Eldproven kommer. Och som Petrus säger här, att bli inte överraskade. Inte överraskade. Utan vad han säger på något vis istället är att när de här stunderna kommer, precis som nu Zlatan är i en sån stund då han, all träning är rehabträning, som han sa. Just nu är all träning rehabträning. Hur kul är det att kanske avsluta sin karriär på det sättet? Absolut inte, jag förstår precis honom. Jag tror nog jag har gjort likadant. Ja, men alltså, här är all in. Nej, så här vill inte jag sluta. Det här är inget fint. Det är inget roligt att ha slut. Men han går igenom ett eldprov nu. Och som Zlatan sa, det är rehabträning för kroppen. Och det är mental träning också. Det är lika viktigt. Den är lika viktig. Inställningen, det mentala. För det kan knäcka en. Så ett starkt psyke och en stark kropp. Båda delarna är viktiga. Så Petrus han pratar istället om att när det händer, inte om det händer. När det händer. Gläd er istället över att ni delar lidandena med Kristus. Till då får ni jubla av glädje också när hans härlighet uppenbaras. När jag tittar med, om jag tittar då på andligheten som en industri som den är idag. Det har kommit att bli en miljardindustri verkligen. Enorma summor pengar i transaktioner där. Så känns det också som att det finns verkligen alla former. Det finns de som verkligen står i djupa traditioner och med lång erfarenhet och delar vidare av sina erfarenheter. Men det finns också det här liksom, 7 sätt att bli lycklig. 10 steg för en, på vägen till rikedom. Alltså mycket det här quick fixet. Det finns också. Där man överhuvudtaget inte pratar om lidandet. Utan där man till och med någonstans kanske menar att lidandet, då gör du det inte på rätt sätt. Allting ska vara lätt. Det ska kännas bra. Så. Den där ytan som aldrig egentligen, den bara svävar runt på ytan. Den kommer egentligen aldrig någonstans, den bara snurrar runt. Och så lyssnar man då som till exempel som Zlatan, om man lyssnar på människor som har nått en framgång i ett företag. Eller om man pratar om en människa som har en djupt förankrad tro, så säger alla samma sak. Där är perioder då man vill ge upp. Då det känns som bara lidande och mörker och motgång. Och det är där det sållas ut också. Där sållas Zlatan från alla de vi inte har namnet på. Där sållas den där framgångsrika entreprenören från alla de som får gå tillbaka till sitt gamla jobb. Där sållas de som
bara simmar på ytan i sin andlighet från de som förankrar en djup tro. Jag tänker att det gäller på, om det var så, det är i idrott, i företag eller i tro och andlighet, så är det samma sak. När du kommer till lidandet så är det några som inte låter det stoppa. Och sen så är det en stor del som vänder och provar någonting annat. Och jag säger inte att det ena är rätt eller det andra är fel. Det är bara att så där ser det ju ut. Därför tycker jag det är fascinerande också att lyssna på människor som är inom företag. Alltså entreprenörer är ett spännande släkte. Det är ett namn som, eller ett uttryck som, är, som har blivit urvattnat. Folk kallar sig entreprenörer. Lite sådär, ungefär som man kallar sig coach. Så man vet inte, är den där människan verkligen förankrad och coachar väldigt mycket och har coachat länge och är duktig på den metoden? Eller har den precis blivit utexaminerad och inte har ingen erfarenhet? Det är svårt att veta idag. Och detsamma känner jag med entreprenörer. Att det ordet är också så. Det låter fint, men det säger inte så mycket längre. Så ser man då hur det är spännande att lyssna på de historier där de liksom verkligen har knotat och knotat och knotat och inte gett upp. Och till slut så bryter de igenom. Till slut så får de ut den där boken som de liksom, till exempel som 30 förlag sa nej till. Och så fann man en annat sätt att få ut den på, därför att ja, men jag ska. Jag tycker det är fascinerande. Det är alltid fascinerande med människor som inte ger upp. Jag gillar människor som inte ger upp. Det ligger så mycket hopp i de människorna. Petrusen sa, saliga är ni om ni skymfas för Kristi namns skull, till härlighetens ande, Guds ande vilar över er. Det är också sånt laddat ord, skymfas. Men, ja, hur mycket hånande har Zlatan fått utstå? Hur mycket hånande får alla som är lite så besatta av någonting? De får alltid utstå. Och framgången bygger på om jag har människor som säger, wow, vad bra du gör. Räcker det inte, för det kommer att vara lika många som säger en galen människa. Människor som är dedikerade blir på något vis alltid ett föremål för andra människors åsikter. Och då tänker jag att det är viktigt att inte alls vara beroende av dem, varken av de negativa eller de positiva. Utan hela tiden komma tillbaka till fokus. För vem skulle och för vad gör jag detta? Och Petrus pratar om, ja, men det här handlar om, det är för Jesus skull, det är för din tros skull på honom. Och en gång Zlatan, han måste också fokusera på det när det är konstiga tidningsrubriker om hur han är och inte är och vad han gör och inte gör. Och nu var han usel och nu är hans karriär över. Då måste han också fokusera på det. Det handlar inte om dem, vad de säger. Det handlar om det är jag och fotbollen på planen. Och här sa Petrus någonting för, som jag tycker i alla fall väsentligt för egen del. Det får inte hända att någon av er måste lida som mördare eller tjuv. Eller därför att han gör något annat ont eller blandar sig i andras angelägenheter. Men lider han som kristen ska han inte skämmas utan förhärliga Gud just som kristen. Det gillar jag. Det är helt annorlunda. Det är en sak att lida för någonting som man själv upplever att ja, men jag tror på det här. Eller att lida för att jag gör en massa dumheter. Som aldrig på något vis kan leda någonstans. Det leder aldrig. Det är bara onödigt lidande, känner jag. Men jag kommer ihåg en amerikansk pastor som skrev i en bok att
Låt inget lidande gå till spillo. Och det tycker jag är bra. Liksom, lid inte. Låt inget lidande gå till spillo. Det är bra. Bra råd. Kan man ju gott fundera över de orden. Om den rättfärdiga blir räddad med knapp nöd, hur går det då med den ogudaktiga och syndiga? Vissa saker vill man ju inte ens veta, känner jag. Var och en får stå för sina handlingar. Eldprov, de går vi alla igenom. Men som Petrus påpackar här, det handlar mycket om inställningen. Och vad jag tänker om det. Att antingen så ingår det liksom och tillhör. Och när det då uppstår lidande så, okej, men jag vet varför jag lider. Kan jag behålla den mentala inställningen att jag gör det för min tro och det är värt det. Och det pågår inte för evigt. Då vet jag också om att ja, men sen kommer den tid av glädje och förhärligande. Och då vet jag också vad, för vems skull det sker. Det blir lättare att uthärda de svåra stunderna. Ja. Frälsningen. 1 Petrusbrevet 4, 12-19. Tack för att du var med.